då? Hur är läget va? Jo, läget är fint. Snälla ni, någon gång när jag dör, snälla radera min sökhistorik på min mobil då, eller på min data. Saken är den, det är inte så ofta jag kollar på porr eller något, men man söker på så jävla mycket konstiga saker. Eller okej, jag ska säga, jag söker på så jävla mycket konstiga saker. Kolla, grejen är, hörs det i munnen? Fy vad äckligt. Så säger alltid min mamma, fy, men gud vad äckligt. Men i alla fall, man kan söka på vad som helst och folk tror bara, vad fan söker du på egentligen? Vad är du för människa? Back off! Och så, alltså, grejen är att, nu ska jag vara ärlig, en gång sökte jag till exempel på geishakulor. Ni kanske inte vet vad geishakulor är, men jag googlade på det en gång. Gör inte det. Alltså kolla, grejen är att folk hade pratat så om geishakulor och jag bara, okej, vad är en geishakula? Jag vet inte vad det är liksom. Så jag bara, låt oss googla. Ni får googla på det själv egentligen, men jag råder er att inte göra det. Fråga era föräldrar så blir de nog jätteglada. Er mamma kanske använt det. Och grejen är att på iPhone vet jag inte hur man raderar sökhistoriken. Så jag bara... Men ibland, alltså en gång sökte jag till exempel på typ så här cysta. Jag bara, vad är en cysta liksom? Folk bara, det ser ut som att de har cysta typ. Jag bara, vad är cysta? Vad är det? Så sökte jag på det på YouTube. Gör aldrig det, jag lovar, gör aldrig det. Sök aldrig på cysta. Nu kommer ni göra det, men alltså jag vet att vissa av er är typ 11 år. Alltså sök inte på det, jag lovar. Det kommer min för livet. En till sak jag har tänkt på. Om det någonsin händer någonting pinsamt, alltså jag menar verkligen vad som helst. Det kan vara en pinsam grej i en film. Ni vet, man bara, nej gud, ta bort, snälla please. Eller så kan det vara typ att någon säger någonting aspinsamt och man bara, fuck. Alltså ni vet så här, någonting pinsamt händer. Det kanske, alltså jag vet inte hur det är med er, men så här är det i alla fall med mig. När någonting pinsamt händer, då vill jag bara fly. Alltså då känns det som att alla kollar på mig, fast det kanske händer någonting där borta. Men jag bara, fuck, gå härifrån liksom. Jag bara, alla kollar på mig. Alltså typ sådär, och jag bara känner såhär bara, sitt still, bete dig normalt. Jag är den enda som är med om det här, alltså jag fattar inte vad som är grejen. Alltså, en till, min kompis Isabelle, hon säger tydligen också att hon är med om det. Men alltså är det bara jag och hon eller? För att jag vill verkligen veta, för att liksom, när någonting pinsamt händer, alltså då kan... Om det är på en film till exempel, då kan jag inte se på det. Jag bara, stäng av! Jag kan inte se på det längre. Om jag är själv, då går det helt... Då bara, ja men jag är ju själv, alltså ingen ser ju mig nu. Men om det är en till i rummet, då sitter jag så här. Jag klarar inte det här. Och jag bara, alltså jag känner ångesten i mig att det gör så ont. Det här är ett riktigt problem för mig, hörni. Hörni, jag har lite fakta att komma med. Jag kanske redan sagt det här, men jag ska ha lite mer uppdatering. Jag ska flytta, kan vi säga, till min farmor. Hon är 80 år gammal. Men hon är så ungdomlig så att hon inte känns att du stickar och bara, vill du ha en kaka? Alltså hon är ungdomlig och rolig. Och jag ska gå på Kulturama. En danslinje, för jag är så här exotisk och dansar, förstår ni. Ja. Och jag tror inte så många vet det, men nu vet ni det. Och ja, hoppas jag kommer trivas där. Och om någon ska gå på Kulturama på danslinjen eller på någon annan linje eller vad som helst, så skriv gärna det så jag kan få veta och bara kolla in den personen. Så vi hörs helt enkelt. Puss, hej!